Tjena Marcus Nyman, och det är dags igen. Så gå iväg, hämta era O'boy, hämta, vad fan ni nu dricker. Sätt på er den där filten och mys till det och grejer. För idag ska vi ta och kolla in lite fler grejer som ni har gjort i Noretia. Så den förra videon gjorde minst sagt bra ifrån sig. Och ni vill minst sagt ha fler episoder av detta. Och ni har minst sagt skickat in typ 5 gånger mer grejer än vad när det skickade in förra gången. Och i förra avsnittet så till och med kapade jag bort lite grann på grund av att det inte fick plats i videon. Videon blev för lång. Så i detta avsnittet så tänker jag ta ut de som jag tyckte var bäst av de sakerna ni har gjort. Istället för att ta med alla, för att nu börjar det bli för mycket grejer, jag tänker. Så jag tänker ta ut det jag tycker ser... Jag har en jävligt cool idé, en jävligt cool tanke, eller bara ser riktigt jävla bra ut. Här har vi en person som har byggt ett hus istället för Julias hus på den där lilla ön, ni vet. Som ser jävligt coolt ut. Och den här personen vill inte bli nämnd via namnet, så att jag tänker inte säga ditt namn, det är lugnt. Men riktigt coolt bygge. Mycket bättre än Julias hus, fast däremot så hjälpte jag till med att bygga Julias hus. Så att, här har vi samma snubbe, skrev: hej, fixade hamnen för den var väldigt ful. Nej, men tack så mycket. Nej, det är faktiskt inte jag som byggt hamnen, så det gör inte. Men du har byggt den på det här sättet. Du har byggt små ställen liksom bredvid hamnen. Hamnhus, eller vad säger man? Brygghus. Jag tycker att de här stöden borde vara ett steg ut. Alltså ett steg utanför själva bryggan istället. Jag gillar inte riktigt att det går in i bryggan på det här sättet. Okej, vi har samma snubbe igen som har byggt ut min och Julias julby. Vad heter den? Julkuss. Julkussbyn eller någonting. Jag vet inte vad det är. Men jävlar, det här ser bättre ut. Det här ser mycket bättre ut. Det är typ någonting sånt här som Matilda tror jag tänkte göra. Hon frågade mig om hon fick om den här, men det blev aldrig av, så att jag vet inte. Men det här är typ så jag vill att det ska se ut. Det här tycker jag ser mycket bättre ut. Skitbra gjort. Ännu samma snubbe igen. Den här snubben har fan byggt om hela Noretia över det här laget. Okej, så han har byggt om ett hus istället för Ninnis hus på berget. Det finns många som tycker det huset är fult, men alltså jag tycker det ser okej ut. Jag tycker inte det är jättefint. Det här är definitivt mycket snyggare. Men jag är inte säker på om jag hade velat bygga ett sånt här. Alltså det här är ju lite av samma hus igen liksom. Jag vet inte om jag ska ha, jag hade velat bygga någonting annat där. Typ en park, ett höghus. Liksom någonting i någon annan stil istället för liksom ett hus. Här istället byggt av Webby Me, som i princip har han suttit ihop. Här är själva nöjesparken. Så han suttit ihop där med den lilla ön, som sen har suttit ihop med själva lägenhetsön. Det ser okej ut. Det ser inte dåligt ut på något sätt. Det här huset vet jag inte riktigt vad det ska vara på taket här. Det ser lite ut som att man har suttit ut lite random blocks på taket. Den här snubben har inte skrivit något namn, men den har i alla fall byggt det här som jag tycker ser ganska jävla coolt ut. Jag tycker det fattas ett tak här. Jag tror det ska vara en liten uteplats, alltså en gräsmatta liksom ovanför, för man ser att den är höjd upp. Det ser lite ut som att det är oklart här, men jag gillar designen på det. Jag gillar att det ser ut som liksom ett företags. Det ser verkligen ut som ett företagshus, och liksom att det kommer vara olika kontor här inne och så vidare. Här är ett bygge från en som inte heller skriver något namn. Alltså jag har ju namnet på e-postadressen, men jag vet aldrig ifall de använder sin egna e-postadress eller så. Så jag vill inte nämna det ifall det bara är från e-postadressen. Men den här personen i alla fall skrivit: har byggt en fabrik på 90EQ där ni byggde något vad jag tror var en fabrik. Försöker bygga snygga grejer för att du ska vilja ha mig på servern. Det är en grej. Jag får jätteofta nu för tiden kommentarer om hur ansöker man. Jag har hört om att det går att ansöka, och här är min ansökning och allting sånt här. Och det går inte att ansöka fortfarande. Det går inte på något sätt att ansöka. De som kom in, de kom inte in helt random. De var vänner som har blivit vänner under tiden. Så att det är så här, jag känner dem bara via internet, men jag har liksom blivit vänner med dem innan. Jag har lärt känna dem och sen valt att de ska få komma in. Det går inte att ansöka än. Så oavsett hur snyggt man bygger, så kommer man inte få komma in på 90EK oavsett. Jag gillar den här byggnaden. Den ser gammal ut. Den ser ut som så här ett gammalt kraftverk eller någonting sånt här, liksom ångloksverk eller jag vet inte, men den ser ut som en gammal byggnad. Jag tycker inte den passar in i staden, men jag tycker att byggnaden i sig är snygg. Man hade kunnat göra flera såna här byggnader och göra lite av ett fabriksområde, så här gammalt fabriksområde. Det är inte riktigt någonting med 90GQ-världen som jag gav ut till Nelani att göra.
Men det har man inte EK att göra. Och det här tycker jag är lite gulligt. Axel har gjort en Nurethia banner på en sån här banner. Jag har faktiskt också gjort en Nurethia banner. Och jag har för mig att jag har lyckats göra den lite bättre än denna. Jag tror det går att göra ett lite bättre sätt. Men jag tycker ändå det är kul att någon har försökt. Det här stället ser bra ut. Det här stället gjort av Max Maxi 0211. Jag gillar det här starkt. Det här passar in också, det ser väldigt bra ut. Det ska vara någonting på taket. Någonting på taket. Men förutom det så ser det skitbra ut. Runlight har lagt upp ett arbete här. Work in progress. Jag är bara nyfiken, men skulle du ha tillåtit detta bygge på 90EQ? Alltså jag tycker bygget ser jävligt bra ut. Bygget i sig ser skitbra ut. Jag gillar inte att den går ut så här långt på vattnet. Jag gillar inte att det vanliga byggnaden faktiskt ens går ut en liten bit i vattnet. Jag hade velat ta bort den poolen som är där från början. Frontdelen ser skitbra ut. Men som jag sa med det andra fotot, så känner jag att det inte borde vara liksom ett mansion eller en vanlig byggnad här, utan det känns som att det borde vara någonting annat. Något torn, en fyr, någonting sånt där känns det som att det borde vara. Eftersom det är huggt uppe på en kulle, så är det inte ofta att man har liksom ett hus där uppe, utan det brukar vara någonting annat som är uppe. Kolla, jag byggde ett hus som du sa. Alltså jag vet ju att detta är ett skämt, men liksom, om du ändå skulle bygga ett hus här, då borde du åtminstone göra att gräsmattan går fram hela vägen, så det står liksom på gräsmattan. Viva la revolution! Och så är det Toppe som river hela dansen. Det var kul alltså. Hjalmar designade det huset Lego Panda köpte i näst senaste online-avsnittet, och tunneln där blev ganska nöjd. Så det här är huset som Matilda hade tänkt att bygga om, fast inte byggt om än. Så han har tagit bort det och byggt ett modernt hus där istället. Jag måste säga att den här ingången här borde nog inte byta material. Antingen borde gången byta material så att den passar in i byggnaden. Men jag tycker ändå att det borde vara liksom att det är en väg och så är det byggnad runt. Inte en byggnad med en väg igenom. Liksom. Om ni förstår vad jag menar. Förutom det så ser det helt okej ut. Skoj på Twitter har byggt ett hotell. Tänkte att Norris och Stella kunde få bo där gratis eftersom de inte har råd att köpa något hus för du har typ inga diamanter. Har inte byggt rummen, men det kommer. Men så här blev det i alla fall. Viva la revolution! Det här stället ser skitbra ut. Det här ser skitbra ut och det passar in. Det enda jag inte riktigt gillar med det är typ bara att towncentret borde ju vara högre än det typ. Alltså det känns som att towncentret borde vara i alla fall högsta byggnaden i det stället liksom. Men själva huset ser skitbra ut. Och jag gillar att det är liksom att det är tre olika höghus i princip bredvid varandra, släpade ihop liksom. Skitbra gjort. Viva la revolution. Så är det Toppe där. Och vad är det som händer? Alltså är det magma som kommer in i grottan? Eller liksom, hur är detta viva la revolution? Vad är det för revolution? Alltså han kommer ju dö om en sekund liksom. Hur... Det är lavan som borde säga viva la revolution. Nej, jag förstår inte. Det är kul bild, men liksom, det går inte riktigt ihop. Varför skulle han säga det och sen en sekund senare dö av magma? Liksom? Jag vet inte. Nitro har byggt sitt hus i Nurethia och det här var vad han byggde. Det här är ett väldigt unikt hus. Jag gillar det faktiskt. Alltså, jag gillar själva idén med det. Jag tror det hade kunnat bli lite bättre utfört. Men det ser fortfarande jävligt bra ut. Och jag stör mig jättemycket på att vägen inte passar in i någonting. Eller inte sitter fast i någonting liksom. Ja, och det var så långt som Twitter lät mig bläddra ner. Så jag antar att vi är klara här. Varför tillåter inte Twitter mig att bläddra ner längre än så? Jag är ganska säker på att det är fler bilder under. Det här är en testvideo i Nurethia-världen av Wilhelm. Jag kan tyvärr inte ens höra vad personen säger. Jag har aldrig riktigt förstått heller varför man ska lägga upp testvideos offentligt på YouTube. Jag kan förstå att man laddar upp en testvideo på YouTube för att testa hur det faktiskt ser ut. Du kan ladda upp den som olistad eller privat och ändå se den liksom. Och då kan du ändå testa den till dig själv liksom. Så jag har aldrig förstått riktigt syftet med att lägga upp en testvideo för andra att se liksom. Här är Minecraft Let's Play i Nurethia del 1 av The Creeper Boys.
Tjena alla creeper boys och välkomna till vår kanal. Vänta, tjena alla creeper boys. Men det var ju du som var the creeper boy. Du kan inte säga tjena alla creeper boys om det är du som är the creeper boys. Det är som att jag säger tjena Marcus Nyman och välkomna alla Marcus Nymars här till den här videon. Jag ska leta upp en plats. Jättehögt ljud. Okej, det är tyvärr lite för högt ljud på Minecraft och för lågt ljud på mikrofonen för att jag ska klara av att kolla på det här. Här är en utforskare, nu heter jag från 90EQ-video av Avox 7 Gaming. Hej hej och välkomna ska ni vara till en helt ny video här på min kanal. Idag tänkte jag utforska 90GQ, eller rättare sagt bara staden Nyrethia. Och springer för runt så mycket. Det är det en jättekänd svensk youtuber, i alla fall känd enligt mig, som heter Stamsite. Jag tänkte sticka iväg till Nyrethia Mechanics och köpa en Elytra. Och jag har även Mechanics. Fixat mitt GX Resource Pack. Nej, skit också. Ditåt. Nu kommer jag till flygplatsen. Exakt, flygplatsen är Nyrethia Mechanics. Du sa fel med Targaryen Market. Åh oh, nej, inte den knappen, nej! Vad var det där? Cyan-knappen alltid tillbaka, håll vägen. Ah, ja. Han lägger till sin egna skylt i towncentret. Alexander installerar Nyrethia. Oh. Det där var en riktigt bra skylt, den måste verkligen vara där. Alltså, men du skrev inget datum och inte nog med det, du satte med de gamla skyltarna som att det hade hänt för 7 år sedan, inte som att det hade hänt nu. Här har vi en som heter The Cheese Bun som har gjort en utforskare i rätt video. Så hej allihopa och välkomna till en ny video som där jag ska kolla in Nyrethia. Stamsite har släppt den här, om ni kollar på honom. Jag älskar bakgrundsmusiken. Så jag tänkte vi skulle kolla in den. Så, ja. Urbruk. Urbruk? Va? Ett urbruk? Eller? Det är fint tala, det är bra. Det är ett urbruk. Nej, jag vet att det är urbruk, men alltså. Skoja bara. Vilken jävla bra timing det var. Kolla timingen här nu, med låten. Nu kommer det. Undrar vad jag tänkte med det. Jävla kul timing. Så börjar den igen. Här är en video som heter Spränger Stamsites Nyrethia del 1 från hugget IT. Det betyder att det är fler delar. Hur många delar behövs för att spränga en stad? Han spränger upp varje hus för sig i hela videon. Men betyder det att det kommer komma en del 2 där du spränger upp resten av husen? Kommentera om jag ska del 2. Ingen har kommenterat någonting. Det var sorgligt. Okej, det var inte mycket mer videos än så jag antar att vi tar och avslutar videon här. Så jag hoppas ni tyckte det var kul och se lite i andra byggnader i Nyrethias karta. Om ni vill ta och ladda ner kartan så kommer jag ta och lägga den i beskrivningen på den här videon också. Så ni kan ta och ladda ner den här och slippa gå över till nästa video och så vidare. Vi får se om det kommer fler sådana här videos. Det beror helt på hur mycket det är som skapas i princip. Men i alla fall, ta med er upp videon om ni tyckte om den. Och så hörs nästa gång. Ha det så bra. Hej då.